Du vet att det inte längre är fult att berätta om dina kompisars hemliga fobier. Inte för mig i alla fall. Skriv till mig, TV3, nu eller aldrig, box 212 03 100 31 Stockholm. Vad var det där sista du sa? Sofia har en liten egenhet. Hon klottrar alltid när hon sitter i telefon. Och det är ganska spännande för mig, för jag kan se direkt vem hon har pratat med och vad de har pratat om. Nu i vår 1996 har du och din familj möjlighet att tillsammans med oss framställa en svensk familj på ett helt nytt sätt. Skriv till TV3 på den här adressen.